Det är inte bra. Nej, det här kan du inte sätta ihop. Vad tror du om att? Nej. De är helt välkopplade. Du, jag tror faktiskt att du är redo för provstart. Va? Ja. Nej. Ja, ska du vara med? Ja. Du kan få hålla lite koll. Ja. Hålla lite koll. Jag ska inte explodera. Ja. Ja. Precis, om du inte håller koll så kommer det sprängas. Ja. Ja, ja, ja. Har du satt ihop allt det här? Utan fronten liksom. Jag ska vrida på strömmen. Ja. Nu ska det faktiskt starta. Eller varför säger jag så? Det är redo för att försöka starta i alla fall. Du kan få vara kameraman. Du kan få filma. Den kameran filmar. Ja. Så kan du få filma mig. Nu ska, ska jag filma? Häng med mig. Okej. Okay. Alltså det vore för bra om det startar direkt. Men om jag ens har kopplat in allt. Vi ser om startmotorn. Vi har tändning. Det blir en reaktion här i alla fall. Kåken är väldigt trög. Okej, okay, vi ser om vi klarar oss utan kåk. Vi provar att vrida om. Runt. Jesus. Ja, jag hade inte väntat mig att den skulle starta faktiskt. Jag har en kamera där också. Jaha, ja. Hej! Det är inte varför den här bilden. Tack! Oj, oj, oj. Jäklar. Undrar om det läcker vid grenröret här någonstans. Jag får titta lite efter det. Ja, den gick i alla fall. Det som ska göras nu då. Det ska jag fundera lite på varför den låter så mycket ifall den har delat sig någonstans där framför främre ljuddämparen eller något, för det, jag tror det sitter lite löst där avgasröret. I alla fall, ska jag göra det, och så ska den då varmköras 20 minuter någonting. Därefter så ska man ju lyfta på ventilkåpan igen och efterdra toppen plus justera ventilerna. Så det gör vi nu.